Övrig akut försäkringsskada. Huset är smått. Nej, men jag vill inte bli bärgad. Har du en barack eller? Jag trycker två hela tiden. Men... Nej, men... Det här är lundröj, jag tycker det är. Nej, mitt ärende gäller inte behov av... Det gäller mitt ärende behov av bärgning. Det här är ju en inspelad skiva. Inte fordons... Svara. Jag är kvar. Hej! Hej. Du, de har tagit mitt hus. Vilka har tagit hus? Nej, men huset är borta. Okej. Ja, hur gör vi nu? Har du varit i kontakt med polisen? Ja. De är överallt. De har varit här hela kvällen. Jag tror det kan... Det är en helt svår då. Okej, vilket län? Vad fan är det? Örebro. Koppla dig till Örebro, jag väntar kvar. Mm. Magic. Hej, mitt hus är borta. Ursäkta? Hus har brunnit ner. Hur löser man med försäkringen? Ja, men det är fullt försäkrat. Jag gjorde det igår. När får man pengarna, tror du? Du, det har inte jag någon aning om. Du kommer inte att sådär. Vi tar ju på kort tid. Oj. Nej, men så jävla bråttom är det inte. Nej, det har inte med. Jag ska inte med oss imorgon. Du, jag ringer upp när jag nycklar till istället. Det låter bättre, tycker jag. Ja, tack så bra. Jag älskar dig med. Hej då. Då kopplar du till SSL. Nej, det gjorde jag. Jo, gjorde det. Den sista du pratade med.